Hej alla! Idag kom det ett jävla roligt paket på posten från en av mina följare som följer kanalen och ett litet brev där han skrev. Jag behöver inte berätta vad han har skrivit sådär killen, men han skrev att jag inspirerar och det är roligt för det är ju det kanalen handlar om, inspirerar och ingenting annat. Så tack Johan, det är jätteskoj. Men han skickade även med lite roliga grejer som han tyckte jag kunde prova. Och dessa har jag aldrig provat dessa här. Det är då 3M's rollerskivor. Men där är typ nylon alltså i bak. Det är inte papper där bak. För, så de är ju jättestyva. Va? Jag provade googla på det. Men det var lite svårt att hitta det. Va? Så om du Johan tittar. Så vill du inte avslöja dig på kommentarerna så kan du gärna skicka ett mejl till mig och så berätta lite var de kommer ifrån. Lite så, för som sagt, de dök inte upp så där helt apropå på Google när jag satt och tittade på dessa 3M-rollock med som nylon. Man kan se lite närmare där. Jag har inte provat dem nu, så det ska vi göra nu. Mest för skoj skulle se hur de fungerar. Jag fick 5 av varje. Jag fick en 36 och ett 50 per år. Men vi ska prova, så står det också instans 36. Här har jag gjort en jäkla svets här. Jag ska förstämma lite. Jag har inte fjärrat. Nu har jag svittat igen ett hål där, och där är en jävla bula. Va? Så jag tänkte vi ska prova. I vanliga fall så brukar jag ju ta med vinkelslipen först. Sen avslutar jag antingen med rollocken eller så tar jag bandslipen. Nu har jag köpt band som passar bra till detta. Så att vi börjar där, så ska vi prova den och se vad som händer. Ja, jag får ju hålla den liten bit ifrån. Den har levt ett tufft liv med den här kameran med all slipdamm, eller vad heter det? Slip, det som kommer från slipmaskinen. Så den får stå där igen, så ska jag köra och se. Ja, jag körde den utan och klippa och hålla på. Och där kan man se liksom hur ursäkta min kamerahandföring. Den är inte så bra alltid. Hur effektiv man var. Jag hade nästan ett bekänt. Det är ju 3M-skrader. Men man kan också se hur lite den är sliten. Det är nu varit från det blå varuhuset deras sådana här rollock. Så måste komma från China. Så hade den varit rent totalt utsliten. Den hade varit rent söndertrasad runt omkring och så. Va? Så att den var inte mer effektiv. Den var en väldigt, väldigt fin vad heter det, slip. Jag hade hört att den här hårda ytan, att den avverkar så bra. Va? Ja, det är ju en tigsvett som jag har gjort. Den är ju betydligt mjukare än en migsvett. Vi kan prova att slipa hälften av den. Ska jag bara flytta bak som vanligt kameran. Och det tog inte många sekunder att slipa ner. Jag tänkte jag slipa ner en bit bara så kan ni se hur han ser ut och så blir han ju.
väldigt effektivt. De jag har idag är också 3M. De ser ut så här. Det är ju papper och så är det då en påklistrad sån. Om ni är sugna på att köpa kvalitet, va, så gå in och titta på ett förut, en firma som heter Svets och Tillbehör. Va. De säljer det i dessa roll och de skickar på, i hela Sverige på posten. Eller, yeah. Och jag tror inte personligen att de är dyrare än vad det blev varuhuset är. Så där är ju, där kan man säga, det blir inte alltid billigare. Va. De har även den här flexoklinen, den här grevrengöraren som är väldigt, väldigt bra och som varar lite. Men det var inte det det handlade om, utan det handlade om Johan här. Va. Alltså det var jätteskoj. Det uppskattar jag verkligen. Det är roligt att testa lite nya grejer och få uppskattning för sin kanal och att inspirera folk. Och det gör ju en, att det motiverar en att göra ännu mer filmer och liksom på olika... Ja, och jag gör ju liksom... Så att, tack så mycket Johan och tack alla ni andra som tittar. Ni är guld värda. Hej då!